Hello! Här har folk varit ute i skogen och plockat svamp och hittat rödgul trumpetsvamp till vänster. Svart trumpetsvamp och trattkantarell. Ställen vart man hittar är ganska hemliga, men någonstans i Värmland. Så det är bara att leta, så får vi se om ni hittar någonting bra. Ha en trevlig dag ute i skogen.